Örebro mot Brynäs inför väldigt mycket publik den här kvällen. Titta på den tacklingen från Jordan Boucher på Linus Ölund. Den där tacklingen gav ingenting i utvisningsgrad, men kommer säkert att granskas av disciplinnämnden efteråt. Örebro tar ledningen med ett mål mot noll. Det är ett mycket märkligt mål. Titta nu på Joakim Eriksson, Brynäs målvakt, som missbedömer pucken. Och där finns Glenn Gustafsson och trycker in sitt tredje mål den här säsongen fram till 1-0 Örebro. Andra perioden så, och Örebro fortsätter att spela bra. Framförallt Glenn Gustafsson. Titta här, Rensfeldt. Och ut där finns Marcus Weinstock, 35-åringen som gör sin 10:e säsong i Örebro-tröjan. Gör 2-0 för hemmalaget. Även om han har lite flyt, för den tar på Jonathan Cigarettskridsko in i mål. Dominik Fürtz, målvakten i Örebro, slarvar, och Anton Rudin hittar Samuel Asklöf som gör sitt första mål den här säsongen och ger Brynäs nytt hopp. Och Brynäs var nära vid ett par tillfällen att kvittera. Men när den tredje perioden börjar så var det Örebro som trampade gasen i botten, och Shane Harper kunde efter 1,5 minut göra 3-1. Och sedan öste Örebro på. De gjorde 3 mål på 91 sekunder. Här 4-1. Marcus Weinstock var ledigt i det andra krysset också hos Joakim Eriksson, som inte hade mycket hjälp av försvaret i de här situationerna. Time out. Det hjälpte inte. För Mattias Bromé får ju helt sonika kliva fram här och lirka in 5-1 målet. Och då var matchen över. Örebro fick också ett 6:e mål i powerplay. Laget har ju inte levererat särskilt bra i powerplay den här säsongen, men Christian Näckeve lyckades skjuta 6-1 till Örebro, som vinner med stora siffror mot Brynäs den här kvällen.